Syd eller sydost till 13, tillfälligt något avtagande. Imorgon eftermiddag möjligen upp till kuling 15 meter i sekunden. Tidvis regn med måttlig eller dålig sikt. Slut från SMHI. Och det sa Göran Axelsson. Det här är Sveriges Radio P1. Det är dags för Ekots intervju. Gäst är advokat Peter Altin, försvarare för den man som är häktad misstänkt för mordet på Anna Lind. Advokat Peter Altin intervjuas av Thomas Ramberg. Välkommen Peter altin. Tack så mycket. Du har ju varit försvarare i många kända kontroversiella mål om du skulle jämföra det här fallet med dina andra. Hur utfaller den jämförelsen? Ja, jag brukar ha det från en annan utgångspunkt egentligen. För den som är misstänkt och kanske åtalad så småningom så är det ju det största målet. Så jag ser ju varje mål med utgångspunkt från klienten. Att det är ett viktigt och kanske det största målet för just den personen som ju trots allt är den som är huvudperson. Sen finns det ju andra synpunkter man kan lägga på det. Eh, hur pass massmedialt det är naturligtvis. Och det här eh, är naturligtvis nog det mest massmediala som jag har varit inkopplad på. Hur märker du det? Jag märker det att, att eh, journalister ringer dygnet runt. Alldeles oavsett om det har hänt någonting eller inte hänt någonting så finns det frågeställningar från alla. Och jag märkte ju det efter häktningsförhandlingen eh, när det var kolossalt mycket massmedia folk som höll på att trampa ner mig utanför. Va, är det något annat som är unikt med det här fallet? Alltså Det är klart att det är unikt i, i svensk rättshistoria att en minister har blivit nedstucken och, och eh, mördad. Det är, det är tack och lov inte så vanligt i Sverige. Och Hur märks det på ditt, för ditt arbete tycker du? Ja, jag försöker ju hela tiden att, att, att få bort detta ur, ur liksom perspektivet och se det här som det är inte helt enkelt, men se det som ett brottmål vilket som helst där utredningen ska löpa på samma sätt som det gör i andra brottmål. Med förhör, med häktningsförhandling och så vidare. Så att jag försöker att fokusera så gott det går som ett vanligt brottmål. Samtidigt betyder det att polisen satsar väldiga resurser på just det här fallet. Det borde också påverka ditt arbete. Jo, jag ser ju inte så mycket av själva det därför att det går ju till på det sättet att, att vid förhören så kommer det vissa uppgifter och, som då ställs inför klienten och, och som jag då kan ta del av när jag sitter med vid förhören. Och det är ingen skillnad egentligen. Hur många som polisen som ligger bakom på fältet, det ser ju inte jag i, i det här utredningsarbetet. Hur ska man se på det ur, ur så att säga, rättvisesynpunkt, ur allas lika värde inför lagen? Att, att ett sånt här mord får så starka polisiära resurser? Jo, det kan man kanske förstå i och för sig, men det är ju inte antalet egentligen poliser, utan det är kvaliteten på polisarbetet som är det viktiga. Och då kan det vara så i andra typer av, av eh, brottmål där det också är, är ett, eh, ett mord eller en grov eh, misshandel, att, att det kanske inte behövs så många. Men självklart ska det finnas tillräckligt många poliser i varje enskilt fall, så att det i varje fall finns en förhoppning att det går att lösa. Din klient, eh, hävdar han att han inte var på NK den 10 september? N när det gäller min klient så har jag sagt eh, allt från starten två saker. Det ena är att han förnekar brott och det andra är att, att utredningen eh, fortgår. Någonting annat har jag aldrig uttalat mig om och kommer inte göra nu heller idag. Och som sagt, du har sagt sådär tusen gånger. Har... Jag har minst tusen gånger som jag kunnat tänka mig just nu. <laughs> Hur många gånger tror du att det är? Nej, det är och kolossalt många gånger. Mm. Och, och alltså jag förstår ju mediernas intresse. Att de har sitt arbete som de vill då försöka lyckas med. Jag förstår det. Och jag respekterar det. Samtidigt så vill jag ju att, att medierna respekterar min position. Att jag inte kan säga mer än just detta. Eh, därför det finns en förundersökningssekretess. Och det finns ett yppandeförbud som omöjliggör för mig, även om jag skulle vilja gå ut och bemöta olika påståenden, så, så kan jag inte göra det. Och Jag, jag, jag tycker ju att någon ska uppfylla det här regelverket, jag försöker göra det. Hur pass motiverat är yppandeförbudet i det här fallet? Ja, det är alltså, i, egentligen kan man säga så här att det finns en förundersökningssekretess som borde räcka egentligen. Att det som då kommer fram under utredningen inte ska, ska föras vidare förrän man kommer till ett eh, åtal, om det nu blir så. I och med att en stämningsansökan går in till en domstol så blir förundersökningen i de flesta delar offentlig. Så att egentligen räcker det med det, men ska det finnas ett yppande förbud för att då säkerställa att det inte kommer ut uppgifter så ska den gälla alla. Och, och Här kommer det uppgifter eh, där det påstås ifrån olika media att de har en källa, eh, ibland tror jag till och med att det har sagts poliskälla. Och, eh, det kan jag inte bemöta, jag kan inte säga om det är riktigt om det är fel eh, eftersom jag har det här yppande förbudet. Och då blir det en märklig eh, och icke acceptabel obalans i, i utredningsläget. Du sa när vi talades vid för intervjun här att du, du ser på en del tidningar att de har uppenbarligen en, en bra källa. Ja, de skriver ju att de här uppgifterna kommer från en källa, jag tror att ibland har man sagt att det kommer från en poliskälla. Och, och de uppgifterna som kommer kan jag inte säga, är de riktiga, är de felaktiga, är det bara spekulationer? Sitter det någon polis och läcker riktiga uppgifter eller hittar han på? Får han betalt eller inte? Eller varför kommer det uppgifter överhuvudtaget? Men när du ser en uppgift som du vet är korrekt, vad, vad drar du för slutsats då om polisens förmåga? Ja, jag vill inte det. säga att jag har sett några uppgifter som är, är, är korrekta. Jag bara säger att det kommer uppgifter som påstås komma från eh, poliskällor eller andra källor. Och, och, och det ska det inte göra i sådana här må mål. Det ska det egentligen inte göra i några andra. Det här är ju ingen nyhet i den här typen, eller just i den här eh, utredningen. Utan det är, är nästan rutin att i, i varje fall större utredningar så kommer det uppgifter som inte eller läckage utan det är ju rena vattenfall ibland. Men om de är riktiga eller inte, det kan jag inte säga någonting om. Det, jag läste i Aftonbladet senast idag att din klient enligt uppgift mår väldigt dåligt. Och tidningen citerar en källa som säger ena stunden förnekar han allt och är väldigt tvär. I nästa stund är han totalt vimpsig och kan inte ge några vettiga svar. Och det påstås att han har betat på Tom Cruise som advokat. Eh, vad tänker du när du läser sånt? Alltså jag har också sagt från början, jag har fått massvis med frågor, alltså hundratals frågor, kanske tusentals frågor om, om hur han mår. Jag har intagit samma position där, jag har aldrig uttalat mig om hur han mår. Aldrig uttalat mig om hur han behandlades. Men någon gör det uppenbarligen. Alltså, vad tänker du när du läser ja, det? Ja, alltså, det, det, finns det väl någon som lämnar uppgifter? Det kan ju vara så här att antingen det är det fullständiga spekulationer, man fyller ut tidningar och det finns ingen källa bakom det. Eller så, så eh, finns det en källa som, som inte vet någonting och som, som lämnar uppgifter som är helt oriktiga. Eller så finns det någon källa som lämnar uppgifter som delvis kan vara riktiga. Jag vill inte gå in och ha några synpunkter på detta, men om det är så att det överhuvudtaget kommer uppgifter så är det ju galet, det ska inte komma några uppgifter. De ska vara för oss som sitter i utredningen och ingen annan ska få ta del av dem så här långt. Och sen ser jag Expressen, det är också idag via massiv teknisk bevisning anser polis och åklagare. Det är bevisat att det var 24-åringen som hög ner Anna Lind Och tidningen säger sig veta att vittnen hörde din klient säga till Anna Lind att du fick vad du förtjänade. Alltså... Vad betyder det för bilden av din klient att du inte kommenterar det? Ja, och vad, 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 om de här nu är riktiga eller inte går jag fortfarande inte in på. Men, men detta är ett av problemen, att, att om det kommer ut information, fel eller rätt, alltså, så kan det ju påverka människors eh, tilltro till rättssamhället egentligen. Om, om de här är eh, riktiga eller, eller om de är fullständigt galna. Man kan ta ett, ett exempel på ett annat, helt annat exempel när tidningen skriver att kommunalpolitikern Johansson har kört rattfull och han riskerar två års fängelse. Så vet den journalisten att han får inga två års fängelse vilket han sen inte får utan så får han en månads fängelse. Och då säger ju allmänheten, fick han bara en månads fängelse när han skulle haft två på grund av att han var kommunalpolitiker? Alltså medierna har ju ett ansvar för vad man presenterar. När Gunnar Falk som försvarar 35-åringen som, som nu är friad från misstankar. Han, han sa att han kunde tänka sig att bryta mot förbudet om polisen läckte uppgifter som var till nackdel för hans klient. Var, hur är det med dig i det? Nej, jag vill alltså i så fall gå en annan väg. Någon i, i rättssamhällets tjänst måste ju ändå försöka i alla fall uppfylla det regelverk som finns. Om man inte kan komma till rätta med, med det här så, alltså jag har sagt en trestegsmodell. Först får ju polisledningen se till att poliserna sköter sina uppgifter. Är det så att det blir framgångsrikt så får man, kan man ju tänka sig yppande förbud- i den form som man har i vissa amerikanska delstater. Där det gäller alla. Alltså domstolen sätter yppande förbud på försvara, åklagare, poliser. Ingen får yppa någonting. Hur hade det hjälpt i det här fallet? Ja, det, åklagaren tror... har inte offentligt gett Nej, några uppgifter. det är riktigt. Men, men som vi har det nu så kan åklagaren, som då är domare över sig själv i det sammanhanget. Själv, eh, trots yppande förbud gå ut och lämna uppgifter. Jag påstår inte att det är gjort i det här fallet men rent generellt kan, kan åklagaren göra detta och säga att det jag har nu trots yppande förbud lämnat är någonting som inte är till men för utredning och därför så tillåter jag mig det. Va? Men, men, men jag tycker det är bättre i så fall att det blir en balans så att ingen får säga någonting. Det tredje steget som är inte är så lockande men som man kanske ändå blir tvungen att, att, att eller kan hamna i och det är att eh, det görs en grundlagsändring så att meddelarskyddet när det gäller eh, förundersökning inte finns längre. Utan man får söka källan eh, just under förundersökning. Det ser jag som ett, ett sista steg. Alltså jag är inte särskilt lockad av det. Men kan man inte komma till rätta på det så finns det ju en möjlighet att gå den vägen. Har du sett saker i det här fallet som skulle motivera en sån lagändring? Ja, jag vill inte ta upp det. Men eh, när vi har eh, lagt det här bakom oss så. så kan det bli och blir säkert en diskussion om det här på samma sätt som det blir en diskussion om hur media har, har i, i övrigt hanterat det här materialet. Skulle inte det vara ett nedlag för demokratiska värden om man gjorde det möjligt att jaga källor på jo, det är Det är därför jag säger att det är, jag känner mig inte särskilt lockad av det. Men, men samtidigt finns det ett annat intresse också, det är att man skyddar en utredning så att det i slutändan kan bli en en, en rättvis rättegång, en fair trial för, för, för den som är misstänkt. För vilka demokratiska friheter är fria från konflikter? Nej, det är säkert många som, in, som inte är det. Men här är alltså, finns ju substansen att kunna göra någonting. Och jag vill ytterligare en gång säga att det känns inte särskilt lockande. Men vad ska man göra om man inte kommer till rätta med detta? Tycker inte alla som är inblandade i någonting som myndigheter håller på med att det är obehagligt att det läcker? Det, det är bara Den konflikten måste man så att säga ta i en demokrati. Ja, absolut, va? och det är därför fortfarande som jag tycker att, att vi ska ha rätt för, för människor att meddela sig utan att de riskerar att, att äh, råka illa ut. Eller ens en gång, för, man, man får ta reda på vilka det är. Alltså, anonyma tips äh, från arbetsplatser och så vidare är viktigt för att ha ett öppet samhälle. Eh, så det är, eh, vore ju naturligtvis ett nederlag på många sätt om man skulle vara tvungen att göra på det här sättet. Har du diskuterat det här förbudet med åklagaren? Eh, alltså var gränserna går, om du kan säga mer? Då? Klart att vi har ju en, en, en diskussion. Jag pratade med åklagarna senast häromdagen för att eh, försäkra mig om att, att eh, uppgifter som kommer fram under förhör eller under så att, att de hålls inom en, en snäv krets. Har inte du något intresse av att få säga mer i det här läget själv? Jo, det, det, alltså det känns ju hela tiden frustrerande att inte kunna bemöta eh, väldigt många påståenden. Men, men samtidigt så tycker jag ändå, som jag sa tidigare, att någon måste ändå hålla sig till regelverket. och Så länge jag inte bedömer det som eh, fullständigt eh, hopplöst att, att göra det så gör jag det. Känner du till några fall där advokaterna har dömts för brott mot yppande fördur? Nej, det inte till. Det verkar inte vara så vanligt. Nej, och det beror på att de flesta advokater ändå håller sig Men man på skulle kunna, alltså Man skulle kunna dra slutsatsen att du väljer själv. att du, du uppfattar det som att din klient har ett intresse av att du inte säger mer. Ja, alltså klientintresset är ju min, min utgångspunkt. Alltså, hela tiden. Jag bedömer ju inte vad som är bra för mig, utan vad som är bra för, för min klient och för, för utredningen med hans. Utgångspunkt, självklart. Alltså jag kan tycka väldigt mycket för egen del, men jag styrs av klientintresset och det, det. det ska varje försvarsadvokat göra hela tiden. Ja, det jag menar är att du, du säger att du har yppande förbud, därför kan du inte säga någonting. Du vill att du ska hålla dig till en regel som du tycker att de andra... Men, men är det i själva verket det som är det viktigaste skälet att du inte säger något? Att du tror att din klient skulle inte tjäna på det? Nej, alltså, det, ja, det kan man väl säga, det är en kombination möjligen. Men hela tiden bedömer jag allting med utgångspunkt som klienten. Självklart. På vilket sätt skulle du skala din klient om du berättade till exempel hur han mår? Ja, det vill jag inte säga. Alltså, jag, vill inte, jag vet ju det att om jag bestämt mig för att nu ska jag hålla mig till de här två sakerna, bland annat. Eh, han förnekar brott, jag går inte in med någonting annat. Jag har bestämt mig för att inte berätta hur han mår eller hur han behandlas. Om jag börjar lite i kanten att berätta någonting, då är journalister, inte alla, men tillräckligt många så pass begåvade att, att de kan då med följdfrågor få en bild som inte jag vill förmedla. Du säger att eh, det påverkar allmänheten och det kan påverka en kommande rättegång att den här bilden kommer ut som, som vi pratade om förut. Det står det ena och det andra i tidningarna om vad han ska ha sagt till Anna Lind och hur han mår och så vidare. Alltså, skulle inte han ha ett intresse av att du faktiskt gav en annan bild om det nu finns en annan bild? Nej, alltså, det, är, det är två olika saker det här. Det, det kan påverka medborgarna. Om det står felaktigheter till exempel som jag inte kan bemöta. Men jag har en ganska stark tilltro till, till domstolen. Och domstolen ska, om den nu kommer dit, om det blir ett åtal, vilket vi inte vet idag. Men, men om det skulle bli ett åtal, bli en, en domstolsförhandling, så kan domstolen bara bedöma det som läggs fram under huvudförhandling, ingenting annat. Alltså. Och det har jag en mycket stark tilltro till att domstolarna kan Alltså kan värja sig från vad de kan ha läst tidigare. Och som inte då är processmaterial. En fråga som kan låta lite konstig. Är du säker på att Anna Lind blev mördad? Nej, alltså, jag går inte in på no någonting. Alltså, ja, vad som hände. Vi vet att eh, tragedin att Anna Lind är död. Det vet vi. Sen ska den här utredningen då naturligtvis komma fram till. Vad hände? Och vem har gjort det? Och vad det sen blir för rubricering på det, det vet jag inte. Men klienten din är misstänkt för mord. Du är inte säker på att det är en riktig brottsrubricering? Ja, det, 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 alltså, vad, vad som sägs vid en, vid en häktningsförhandling behöver inte bli detsamma som vid en huvudförhandling. Och det vill jag också understryka, för det har jag fått så mycket frågor på hela tiden. Och som jag har funderat på hur, hur medierna kan behandla det, det här förhållandet. En person som är misstänkt, även om, om personen är häktad, så är han fortfarande misstänkt. Och det innebär Enligt svensk rättstradition, det här tycker jag är viktigt för det verkar inte gå in riktigt. Många förstår det och hoppas allt fler. Att den personen ska behandlas som oskyldig. Varje person som finns i en utredning ska behandlas som oskyldig fram tills att det finns en lagakraftvunnen dom. Och det tycker jag är viktigt att alla ska tänka på. Den här killen är ju inte, inte dömd ännu alltså. Han är misstänkt och då är han inte i det här läget befunnen skyldig. Men vad är ute efter det? att oavsett om din klient är inblandad här eller inte så, så vet ju alla att Anna Linde är död därför att någon har stuckit en kniv i henne. Alltså eh, vad skulle det annars kunna rubriceras som en mord? Ja, det vill jag inte gå in på. Det, det kan ju vara, alltså det finns när det gäller, eh, där utgången är, är som den är här så finns det ju eh, allt ifrån vållande till annans död, till dråp till mord. Det finns ju alltså flera olika rubriceringar beroende på det är rent objektiva rekvisiten och de subjektiva rekvisiten. Men är någon av dem tänkbara i det här fallet? Ja, vad som är tänkbart eller inte tänkbart, det förstår jag att du är nyfiken på. Men jag, jag vet bara en del av materialet, jag vet att han är häktad på det här. Och vad som sen kommer i slutändan, det får vi väl återkomma till. Eh, du sa, när 35-åringen som man kallar släpptes, så sa du att det här är ett stort nederlag för rättssamhället. På vilket sätt var det det? Jo, och om det är så här att... Eh, Polisen griper en person, en åklagare anhåller en person och en domstol häktar en person. Och det är sedan enligt åklagaren, jag vet ju inte men enligt åklagaren, den här personen är totalt oskyldig. Då är det klart att det är ett nederlag att vi har behövt gripa en person, anhålla en person och en domstol häkta en person som sedermera visar sig fullständigt oskyldig. Då måste man fundera, var ligger ribban här? Var ligger ribban hos en åklagare när det anhållandegraden? Var ligger ribban när det gäller en domstol och att frihetspröva en person? Ligger den för lågt? För vi vill ju i det här samhället. Gör den då, det? Ja, jag ska bara säga det att vi vill ju, de flesta av oss ändå, att ingen oskyldig ska bli dömd. Alltså. Det är ju en viktig eh, utgångspunkt. Sen kan det vara så att, att en och annan skyldig blir frisläppt. Alltså. Men det kan ett rättssamhälle leva med, men inte med att en oskyldig blir, blir dömd. Och, och då tycker jag att det är viktigt att man tar upp en fråga. Är, är det lättare att bli häktad om, om rubriceringen är, är ett mycket allvarligt brott än om det hade varit ett mindre allvarligt brott? Ligger ribban för lågt? Är det för, krävs det för lite för att bli frihetsberövad? Tycker jag är en viktig fråga. När man i det här fallet, om nu åklagaren har rätt, den här personen var totalt oskyldig så ska han ju inte sitta frihetsberövad. De skälen, häktningspromemorian blev ju offentlig nu och det, det framgick att det var några ganska svajiga vittnesuppgifter som var grunden. Var det Tillräckligt tycker du? Nej, det, det, det var det jag då sa att, att, att det kan man verkligen ifrågasätta om inte ribban låg för lågt här. Så... Ligger den för lågt allmänt sett? Borde man ändra reglerna? Nej, allmänt, man kan inte generalisera så man får titta från fall till fall. Men, men det är ungefär på samma sätt som du säger när domstolen ska pröva om, om, eh, i skuldfrågan. Om man kräver väldigt lite i bevisning då blir ju alla fällda. Kräver man väldigt mycket så kan, kanske ingen blir fel Men det gäller att hitta någon form av rimlighet. Det är därför man, därför man har den här juridiska eh, terminologin att Ställt bortom allt rimligt tvivel som en utgångspunkt. Men, men här tyckte jag att, att man kan ta upp en diskussion. Då visste jag inte på vilka grunder han blev häktad. Alltså, nu säger du själv att de är ganska svaja uppgifter. Jag har inte läst den där ännu. Eh, enligt ja Det var uppgifter som gick ut på att NK-mannen liknade honom. Ja, och det, Då är frågan, räk, ska det verkligen räcka? Och här kan man ju säga att det var ju ett nederlag när det visade sig att det var fel. Ja. Och det tycker jag hela tiden, alltså, rättssäkerhet är ingenting som man, man skaffar en gång för alla utan det ska prövas gång efter gång efter gång. Vi ska vara medvetna om det, vi ska diskutera det för att ha ett, ett säkert, så säkert rättssamhälle som det går. Du har fått kritik, du är ju riksdagsledamot för Kristdemokraterna. Du har fått kritik från en del ledamöter i justitieutskottet där du också sitter som ersättare. Eh, Viceordföranden Susanne Eberstein säger att han blandar ihop två roller som jag menar är oförenliga. En folkpartistisk eh, kollega i utskottet, Torkild Strandberg, säger sig vara oerhört imponerad av det antal timmar ditt dygn verkar ha. Jag förstår inte hur han får ihop saker och ting. Peter Altin ska fundera över hur han får ihop sådana roller. Och en tredje ledamot säger att det här är olämpligt. Du verkar anse att du klarar det men de verkar inte vara riktigt överens med dig om den saken. Alltså, eh, om man tar ett, ett, ett eh, svårt beslut, och det, är, det är alltid svåra beslut, som alltså, lätta beslut kan vem som helst ta. Så, så är, jag ju, är man ju medveten om att det kommer kritik. Va? Det är jag inte alls överraskad Jag är lite överraskad från vilket håll den kommer. För jag har fått en oerhört uppbackning ifrån domare, kollegor, mitt parti naturligtvis, Kristdemokraterna och, och ifrån poliser och så vidare. Så finns det några i, i justitieutskottet som inte säger det till mig utan som går ut i någon tidning och säger detta. Och det här är ju rent snömos. Och det, är, det jag tycker är ju att det här är politiken när det är som sämst. Alltså, Fekt att gå bakom ryggen istället för att säga det till mig. Att försöka få en och annan politisk poäng. Kom ihåg att det inte så länge sedan som Socialdemokraterna själv hade en riksdagsman som dessutom var advokat, Hans johan Frank, som jag träffade i brottmålsprocesser, som brann för både sin uppgift som advokat och, och, och som riksdagsledamot och som jag inte har hört någon kritik mot. Så det här är ett sätt, tyvärr tycker jag, från politiken att, att få någon lättvindig poäng. Och jag tycker att... att jag ska lägga locket på det här. Jag bedömer själv om jag hinner med de här två arbetsuppgifterna och det har jag bedömt att jag gör. Va? Vad har du uppnått som riksdagsledamot? Jag har uppnått att jag har varit med i, i riksdagen under ett år och eh, slagits för de motioner som, som Kristdemokraterna har fört fram. Det är en, inte helt enkelt att vara opposition vill jag säga. Man, man ser ju inte sina egna förslag i, i någon någon verklighet. Men finns det några resultat du kan peka på när väljarna frågar, har du verkligen tid med det här och ägnar du tillräcklig kraft åt det? Ja, då ska jag noggrant gå igenom allt vi har försökt göra i våra motioner och så ska jag be väljarna att i större utsträckning om några år när det blir val igen rösta på Kristdemokraterna så vi får igenom de här familjepolitiken och kriminalvården och så vidare. Men du har ju talat om att du kan behöva ta ledigt för att klara det här fallet. Hur ska du motivera för, det, för de som har valt det, att du inte ens skulle vara där? Nej, det, det där är ju en sak som jag, eh, det är ju riktigt att jag har sagt att om det blir så att utredningen nu i, i den här saken. Skulle det bli så omfattande att jag inte kan göra ett bra jobb som riksdagsledare, då ska jag överväga att ta känsligt. Som det ser ut idag så finns det inga sådana eh, ställningstaganden. Jag hinner, hinner med riksdagsarbetet och jag hinner med den, den här utredningen och att biträda den här klienten. Eh. Men vore det att visa respekt för väljarna, de som har tänkt att Peter Altin är bra, honom gillar jag, honom har jag valt. Det att, hoppas jag att ta och vara borta, det, jag menar, blir det överklaganden och, och en lång process? Du kanske blir borta jättelänge? Nej, det, så blev det ju inte. va. Eh, men, jag, jag, en, en kollega i riksdagen som var, var, var pappaledig ett par månader, tror, tror inte att hans eh, väljare tyckte att det var särskilt anmärkningsvärt. Det, det skulle bli mycket kort, jag tror inte det blir så. Jag tror att den här utredningen kommer jag kunna bedriva eh, på ett, ett ambitiöst och, och eh, riktigt sätt på samma sätt, på sam, samtidigt. Då. Även om det går till rättegång? Ja, även om det går till rättegång. Peter Altin, tack ska du ha för att du var med i lördagsintervjun. Tack så mycket. Advokat Peter Altin intervjuad av Thomas Ramberg. Och Intervjun kan höras också ikväll, tre minuter över sju och finns till avlyssning på webben, sr.se ekot. Och innan vi ger oss i kast med den musikaliska frågesporten om pop och rock